Ja, jag har fått min rumpa. Välkommen till gravid vecka 39. Nej. 38. Välkommen till gravid vecka för vecka, vecka 38 med Sofia och Anton. Ja, mycket bra. Mm. Applåd. Jag är trött. Hur mår du? Jag är just nu faktiskt trött, men i övrigt mår jag mycket bra. Ja. Jag har legat i sängen och tyckt synd om mig själv hela dagen. Men nu så tänker vi att vi ska påskpyssla lite. Så nu känner jag mig faktiskt på lite bättre humör. Mm. Jag tänker så här. För vi frågade ju er om frågor i en video för två videos sen. Och vi svarade på lite frågor till förra videon. Men den videon blev för lång. Så det behövdes klippas bort lite. Så vi tänker att vi kör en så här renodlad Q&A video den här gången. Och påskpysslar. Vi har ju inga barn än så länge. Snart har vi. Väldigt snart. Men jag tänker att det här är lite så här barnanpassat påskpyssel. För att jag älskar påsk. Mm. Gör du det? Alltså jag har aldrig varit något jättefan av påsk. Nej. Men jag det kanske blir ännu på nu. Ja. Ja, du ska ju få en dotter till påsk. Ja. Ja. Nej, men jag tycker att det är jättekul med påsk. För att det finns massa roligt pyssel. Och sånt gillar jag. Och jag längtar verkligen tills vår lilla bebis är så pass stor att man kan liksom pyssla tillsammans. Och då kanske det här är lite tips för er som har större barn som ni kan pyssla med. Och jag har ju dig. Mm. Jag är ett stort barn. Ja. Vi har tre saker som jag har tänkt att vi ska göra. Dels så är det kokosbon. Med sån här kokos så gör man som kokostoppar fast man formar dem som små fågelbon. Och så ska vi köra lite grön karamellfärg så att det ser ut som ett litet fågelbo. Och i bot så ska vi lägga små chokladägg. Sen så ska vi göra kinderägg. Och nu har vi förstått att det har kommit ut en artikel idag på Aftonbladet som varnar för att det finns vissa fall av salmonella i kinderäggen som har kommit ut nu. Kanske lite heads up bara. Man kanske inte ska äta de här kinderäggen sen. Men det är kul att pyssla med dem. Och just det, i dem så ska vi ska försöka ta av toppen. Och fylla dem med vit chokladmos. Och sen lite lemon curd uppe på så att det ser ut som ett ägg. Och sist men inte minst så ska vi göra påskpops eller kycklingklubbor. Beroende på vad man vill kalla dem. Men vi kanske ska börja med en fråga. Ja, det kan vi göra. Har vi frågorna här på? Ja. När är BF? BF är 19 april. Idag så är det exakt 2 veckor kvar. Mm. Nu är det inte långt kvar. Nej. Har ni vänner med barn eller är ni först? Vi är inte först. Vi har vänner med barn. Ja. Ja. Jag skulle säga att de flesta av våra kompisar har barn. Ja. Både din storbror och din lilla syster har ju barn. Mm. Jag har 2 småbröder, de har inga barn så att vår bebis blir första barnbarnet på min sida. Men jag har väldigt mycket kompisar som har skaffat barn. Mm. Och det är skönt. Ja, det är det. Alltså, vi har ju fått mycket användning för dem redan. Användning för våra kompisar. Ja. Nej, men alltså, vi har haft väldigt mycket utbyte. Eller vi har kunnat ställa frågor och sådär. Ja, det är faktiskt jättebra. För det finns ju, alltså, det har ju dykt upp grejer. Det känns som det dyker upp grejer hela tiden. Alltså nya grejer som man bara, va? Det här har inte jag hört. Ja, verkligen. Och då är det jättebra om man kan ringa till kompisar. Liksom, bara, hur är det med det här egentligen? Ja, yeah. Förra året då delade jag dem på toppen så här. Men det var jättesvårt och det gick åt jättemånga kinderägg. Så det här var mycket lättare. Tips! Meanwhile in the kitchen så smälts smör till kokosbon. Och det mäts upp ingredienser och så vidare. Coola effekter. Vad säger du? Coola effekter. Det behövs inte redigeras det här. Nej, gud nej. Lägger på juleffekten också. Okej. Okay. Nu ska de bli gröna fågelkorna. Ja. Karamellfärg. Nu har vi den. Oh. Lagom. Det är ganska dryg. Nej, ja men den. Jag måste bara visa. De här hittade jag i affären.
Jag köpte dem bara för att de heter Dragge. Dragge! Ja, Dragge! Vi kallar ju våran bebis för Dragge i magen. Ska vi se på fågelborna. Wow! Det där är ett fågelbo. Det kommer bli skitbra. Och så in i ugnen en stund. Sen så i med lite ägg helt enkelt. Ja. Ja. Jag har en fråga. Ja. Vill vi gifta oss igen? Ja, det vill vi göra. Det har vi ju pratat om tidigare eller så här, att vi skulle vilja göra på våra villkor och med folk, alltså kunna bjuda in folk som vi känner och sådär. Ja. Bröllopet vi hade sist och det som kanske många har sett, där var det ju lite coronaregler, vi fick ha 5 gäster, vi kände inte varandra och sådär. Så ja, och kunna gifta sig utav kärlek och göra det till en fest med familj och vänner. Tror du energiministern ställer upp på som växelförrättare igen? Alltså jag tror att det är möjligt. Skulle vi höra av oss till Cash Farm så då kommer han. Ja, han är en brorsa. Ja, det är han. Vad har du där bakom tischan? En mage. Ett påskägg. Okej, vad händer nu då? Nu ska vi hälla i det här, det är vit chokladmos. Så häller vi det här i. Det var många som undrade om vi har bestämt namn. Vad skulle du säga om den saken? I namnfrågan så är vi nästan framme. Alltså ja. Vi har ju 3 namn som det kommer bli något utav dem. Ja, vi har 3 jättefina namn. Vi hade ju mycket lättare att hitta på tjejnamn än killnamn. Mm. Alltså killnamn, det var ju helt omöjligt innan vi visste vad det var för kön på bebisen. Ja, det var verkligen jättesvårt. Vi satt och bara, det gick inte. Nej. Jag tycker det är lättare med tjejnamn. Och jag hittade ganska många, men så sållade vi ut ganska många också längs alltså resans gång. Och nu har vi typ 3 eller 2 kvar. Ja. Vi har ju ett namn som hon antingen kommer heta i mellannamn eller i förnamn. Ja, det är där vi inte vet riktigt. Ja. Och när vi väl har spikat vad det kommer vara någonstans. Vi håller på namn. Frågan tills hon är ute, tills vi har fått träffa henne och tills vi har förhoppningsvis sett kanske vad hon är för någon. Ja. Våra namn är kanske lite gammeldagsa. Ja, det är de. Ganska ovanliga. Om man tittar på statistiken i alla fall så är det... Vi har ju i och för sig 1 namn som är ganska vanligt. Men lite så här gammeldagsa, vi vill att det kanske ska ha någon slags betydelse. Mm. Och ett av namnen är något som finns i familjen. Så är det med den saken. Stay tuned for the name reveal. Inte många veckor kvar tills vi alla vet vad hon heter. Ja. Men hon kommer inte heta Dragge i alla fall. Nej. Så det kan ni vara lugna med. Mm. Om det inte blir riktigt chocker så kommer det ut en pojk. Så har vi inga namn. Nu får han heta Dragge. Då får han heta Draghi. Ja. Då blir det en Dragomi. Ja. Men okej, de ska ut på kylning så kan vi dekorera dem sen. Vi har våra fågelbon, de ska in på gräddning. Ja. Sen kan vi dekorera dem. Det här då? Det här kör vi nu. Nu ska vi göra en vit choklad med gul karamellfärg och liksom täcka dem här. Mm. Okej, besvikelsen is real. Ja, det blev något fel. Det här skulle vara bara vit choklad och karamellfärg. Men... Det blev liksom en deg av det. Alltså, det här är choklad. Det är som en konstig pasta. Problemet var att jag smälte chokladen, la den i en bunke. Tänkte, ja men det här är bra. Då stelnar den ju direkt.
tänkte vi, ja men då kastar vi ner den i kastrullen igen. Det gick inte. Nej, det gick inte. Det brändes. Nu försöker jag trycka fast den på de här, men det kommer inte bli något fint. Kolla, nu smälter till och med den här chokladen. Det här blev ju bara jättedåligt. Det får bli bakläxa på den här. Ja. Vi kanske har en till fråga vi kan ta. Mm. Jo, vi har en fråga om vi kommer filma förlossningen. Mm. Jag skulle säga så här. Att vi kommer fota och filma en del. Men vi kommer inte... Eller, jag vet inte. Det kanske vi visst kommer göra. Vi kommer försöka dokumentera, men det, man vet inte vad man är i för sinnestillstånd heller. Det ju, blir ju jag som kommer sköta ratta den här i så fall. Hur mycket kommer jag göra det? Jag har ingen aning. Det beror ju på vad, hur allting går. Är det... Om man säger så här, det kommer inte vara vår första prio att filma. Nej, det kommer det verkligen inte vara. Men har vi feeling och det känns kul. Alltså det är kul grej att ha, om inte annat för privat bruk sen. Jag har svårt att se mig själv liksom på förlossningen när det är så mycket som händer runt om. Att jag bara, åh, nu ska jag dra fram kameran här. Åh, nej. Och bara fråga, hur mår du? Hur går det? Gud, jag skulle strypa dig. Ja, jag vet. Nu återanvänder vi julpyntet. Tur att vi hade lite av julgranen kvar. Ja. Nu är det jul igen, och nu är det jul igen, och julen varar den till påska. De små fågelbona, de ser ju typ giftiga ut. Blev inte heller riktigt som vi hade tänkt oss. Men! Kinderäggen blev faktiskt ganska fina, om jag får säga det själv. Titta! Ja, tydligen så ska man ju inte äta de här. Nu har till och med, vilka var det som hade Livsmedelsverket? Nu har Livsmedelsverket också sagt att, alltså varnat för kinderägg. Och jag köpte kinderäggen idag och fick reda på det precis nu när jag skulle börja pyssla. Så kinderäggen får, den får vara som en liten prydnad där. Jag tänkte vi kan ta en till fråga. Ja, då har jag laddat upp den. Ja, fråga. Hur tror du att vi kommer hantera sömnbrist? För det första, det är inte säkert att vi kommer att ha jättemycket sömnbrist. Alltså man vet aldrig. Alla barn är olika. Onödigt att ta ut någonting i förskott, samtidigt som det såklart är bra att vara förberedd på att man kommer sova mindre. Men jag tror att vi båda är ganska inställda på att vi kommer att sova mindre. Mm. Och att det kommer att vara mycket gå upp och mata, byta blöja, skrik. Det är ju så det är. Liksom. Jag tror också att vi kommer vara ganska bra på att avlasta varandra. När du behöver sova så tar jag mer ansvar och tvärtom. Ja, sen får man också tänka på att det är under en begränsad tid. Hon kommer ju inte alltid vara en liten bebis. Rätt som det är så fyller hon 18 och ska flytta hemifrån. Ja, och kommer vi sakna. Ja. Nej, men, jag tror att... med liksom rätt inställning, sunt förnuft och att vi hjälps åt så mycket som det går, så tror jag att vi kommer att fixa det hur bra som helst. Det tror jag med. Jag är faktiskt inte jätteorolig för det. Nej, du har ju redan börjat känna på det här med sömnbrist. Oh. Du är ju vaken varje natt. Jag sover jättedåligt nu. Mm. Och jag är jättetäppt i näsan och har typ fått någon... Alltså det känns som att jag är konstant... förkyld eller allergisk. Jag har varit täppt under hela graviditeten. Men nu så är det som alltså allergi. Jag är helt knallröd i ögonen när jag vaknar. Och nyser och bara täppt. Och bara, det är skitjobbigt. Så jag längtar faktiskt tills att hon ska komma ut. Och att jag ska ha sömnbrist av andra anledningar helt enkelt. Ska vi köra en till fråga? Ja.
Ingen skriva då, då. Jo, vi hade fått en fråga om tips mot illamående och kräkningar. Jag mådde illa de första typ 14-15 veckorna i min graviditet. Sen så har jag inte mått speciellt illa. Men det som hjälpte för mig då, det var att äta någonting innan jag gick upp ur sängen. Så jag hade alltid sån här riskakor eller majskakor ståendes på mitt sängbord. Och så låg jag och knapprade på dem där. Nu sitter du och flinar. Ja. För du vaknade på morgonen av att jag alltid låg och knapprade på majskakor. Ja, men jag tror jag vaknade också för att jag blev så här lite orolig. Eller ville veta hur det var med dig. Mm. Så när jag hörde det där knapret liksom varje morgon. Bara, hur är det med dig? Ja. Do not recommend. Det blir smuligt i sängen. Ja, men ändå recommend för att det är bra mot illamående. Nej, men ät någonting innan du går upp ur sängen och ät någonting som är typ torrt. Alltså knäckebröd eller majskakor var perfekt för mig. Och så var det bra att det var lite salt, tror jag. Mm. Ja, så det är väl mitt bästa tips. Ska vi avrunda? Jag har visat magen. Ja, vi ska, det, jag vet inte, man såg inte den jättebra. Ska vi köra en liten mage igen? Okej. Okay. Så här ser den ut med byxorna och utan. Ja. Så ändå om det hänt så mycket sen förra veckan. Tack för att ni har tittat på den här veckans video. Vårt pyssel blev lite fail. Men det kommer en till påsk. Det då är vi bättre förberedda. Ja. Kom ihåg att gilla det här klippet. Kommentera gärna saker som ni tycker är kul. Jag har faktiskt, som jag lovade förra veckan, blivit bättre på att svara på kommentarer. Så kommentera, så ska jag försöka svara. Och följ oss på Instagram. Gör det. Ja. Ses kanske nästa vecka, eller så blir det bebis. Ja. Det får vi se. Ja. Hej då. Hej då.